tröjan hade ni behövt kanske... Jag tänker man sy fast den här, spänner upp den lite. Ja. För den börjar tröttna, men det kanske... Innan var han ett syn, eller? Jag har ett ansikt. Och han har bollen, tänk, oj, oj, oj. Jag såg den mycket i tv, du var rätt ful faktiskt. Jag har aldrig gjort någon eftersläng i hela mitt tid. Vilken jävla balja! Han är ute och kör! Hallå folket, mitt namn är Pontus Wernbloom. Jag har spelat över 50 landskamper, 30 Champions League-matcher och vunnit 4 ligaguld. Jag är stolt och tacksam över min fotbollskarriär, men under de sista åren var det faktiskt inte lika kul längre. Jag tappade helt enkelt glädjen till fotbollen. Så nu ska jag ut på en resa i fotbollssverige för att försöka hitta den igen. Vi ska tillbaka till gräsrötterna, där kärleken till fotbollen är som allra störst. Där ska jag hälsa på oss gamla allsvenska antagonister, besöka klassiska idrottsplatser och sparka boll. Bara för att det är roligt. Häng med! Nu blir det glidtacklingar, motlägg och snedsparkar. Sölvesborg. I skuggan av allsvenska Mjällby huserar Division 3-klubben Sölvesborgs IF. Eller Skief som de heter i folkmun. Spelande sportchef är ingen mindre än gamla kultspelaren Marcus Ekenberg. Här ska jag gå på hatarbetet mot Hörviken, träffa legendarerna Berggren och Kassel samt överraska Eken med att dra upp ett allsvenskt minne. Mot Svarta Led! Då har vi tagit oss till Svarta Led här i Sölvesborg. Vi ska vara med på derbyt idag mellan Sölvesborg och Hörsviken. En riktig hatmatch tydligen. Det finns ju ingen ingång heller. Också sån här jävla jobbig höjd. Man vet inte om jag ska gå under eller över. När man är över 30 också så gör det ont båda vägarna. Vi testar. Rätt smidigt fortfarande. Ja, det här är ju fint. För det här är ju faktiskt riktigt naturgräs. Alltså oftast då vill man ju ha en inåtskruv och då tänker jag en vänsterfot här. Problemet är ju bara, då vill man ju kanske lägga bollen där, alternativt där då. Då får du komma ut här någonstans och bända in den. Men om du har som förvana då, det är lite bättre att lägga den där egentligen. Men då kommer du få ut här, komma runt här. Ja, men då kanske har den känslan, svårt att se det i Division 3 i och för sig, att det spelar någon som helst roll. Nu är det någon som skriker efter rulltårta tror jag. Känns också Sölvesborg att skrika efter en rulltårta. Rulltårta till mig. Gorma efter en rulltårta så här, timmarna innan match. Det är något det. Så finns det en sponsor här som jag ser direkt som sticker ut i jämförelse med de här tråkiga fastighetsbyrån och något byggföretag. Alligator, jävligt oklart vad det är de gör egentligen. Hoppas att det är den som delar ut priset efter matchen. Kanske man får en sån liten jävla alligator med sig hem. Om man är riktigt. Jag har fått en brandsläckare en gång. Som jag faktiskt bytte bort mot den i lagret mot en flaska Explorer. Det var bra, det var innan jag hade hus och sånt och man behövde brandsläckare. Kanske man behöver i lägenhet med. Men ja, det var i början av karriären det. Alligator Sölvesborg. Du är tidigt ute. Ja, det är tidigt ute. Ja, är du det? Ja, men det är bra. Hur är det? Får jag känna på en boll? Är de bra? Ja. De här till banan är jag det här är Berggren. 70-åringen har varit materialare i Sölvesborg sedan tidernas begynnelse. Han älskar rulltårta, men hatar allt som hör Mjällby till. Kör du på känsla eller kör du med någon sån här tryckmätare? Ja, mätare. Ibland kan man ta känslan. Men du sköter allt material? Ja. Gör du så här medvetet att du pumpar deras bollar lite mindre? Eller har du nej, men man kan ha gjort så. Har du? Har du några sådana fula grejer du håller på med? För att hjälpa laget att vinna? Nej, men jag har sagt till bollkallarna. Hon vill leda mitt nu. I fan springa som sata efter bollarna. Den gillar jag. Derby, hatmatch har jag hört. Hatmatch, ja. Men ni hatar verkligen Hörsviken eller? Ja, bara Hörsviken och Mjällby. Ja. Är det Mjällby eller inte heller? Nej, inte jag i alla fall. Nej, men det finns ju någon. Vi ska ju träffa Marcus Ekenberg sen. Vad tycker du om honom då när han har spelat? Ja, Ekenberg blir ett helt annan människa sen han kom till Skif. Ja, bättre ja, antar bättre. Jag. Ja. Innan var han ett syn. Ja, jag hatar han. Ja, nej, jag håller med. Jag har ju spelat mot honom och det var en riktig gris. Men ja, så träffar man han sen. Då nog. Ja, nu är han helt annan människa. Ja, nu är han en bra. Nu har du lagt ut bollarna. Vad är det? Vad gör man mer?
Ja, nu har jag inte. Nu ska jag gå upp och ta en kopp kaffe. Ja, men får jag följa med? Får vi haka på? Ja. Men du har inte mjölk i ditt kaffe, eller hur? Du kör svart. Jag kör svart. Ja, det är bra. Du verkar vara en man och äkta driv igen. Nu tar vi rygg här. Vi bara hakar på bergen här. Nu får vi se vart han leder oss. Det här är ju rulltårtan vi pratade om förut. Vem är det som käkar rulltårta? Ja, det är de flesta som... Är det så? Ja, det är en gammal tradition. Fan vad bra ni har. En dubbelkaffe också. Det går mycket kaffe här på morgonen, va? Här har du inte sorterat ordentligt. Det här ska tvättas, va? Detta är färdigt tvättat. Är det Ekenberg själv som, 80, ja, som sponsrar? Mm. Ja, det är det ju. Han är ju den enda som är... Han är för fan den enda som har ryggsponsor också. Snyggt. Han sponsrar sig själv också. Det är bara otroligt oärmjukt skulle jag säga. Där är han ju! Hallå stjärnan! Fy fan vad snyggt! Välkommen till Storstan. Där är Marcus Ekenberg. Efter över 400 matcher och mer än 150 mål i Mjällby så lirar Eken sedan 2017 i Sölvesborg. Man är inte bara loket på topp utan också sportchef i klubben. Du har fått höra lite stats. Den är ett gult kort i år för fördröjande av spel. Det känns lite besviken på det, eller? Ja, men jag vet inte om det är för förra året fick jag ju varning hela tiden. Ja, ja, det var ju snacket. Men... Ja, ja, ja. De vet vilken man är redan nu, så de vet redan vad som gäller. Att man eller har du mognat så här vid 42 Nej, års ålder? Nej, det kan jag inte säga. Utan man är på planen är man lite barnslig. Men det var ju du med, så det är... Jag har aldrig hållit på med sånt där. Ja, men du, visar oss runt här nu. Det här vill jag säga. Ja, kom. Välkommen in i vår fina klubbstuga. Och här har vi en grej som du kan känna igen. Jag vet inte om du är med själv, men det är din årgång. Jag vet inte, men det känns som att det kan det nog vara. Alexander Mellqvist. Men fan, folk textar ju sin autograf. Vad är det här, Alexander? Det är ju 86-erna, pojklandslaget. Ja, men jag var ju med som bonde i en kongall, så jag fick inte vara med i sådana här landslag. Nu, du kanske är late bloomer som chippen. Ja, exakt. Ja. Och så framförallt så kanske jag inte var tillräckligt bra, men det tänker jag inte stå och säga i någon jävla kamera. Man märker ju rätt tydligt här då att folk inte har tränat på sina autografer. Kul för att det är skriva på. Det var tur att de kunde syssla med fotboll och förhoppningsvis då så kunde de livnära sig på det. Labbe, en av de bästa spelarna någonsin. Kottilainen, de två var det bästa i Sverige när det begav sig. Mm. Här har vi en som jag verkligen hoppas kan livnära sig, för det är sämre än min 10-åriga son här. Oj. 11 år är min son också, det kan vara bra att veta. Ja. Är du tränare själv för grabbar? Nej, fan det går inte. Nej, jag ryker upp direkt. Nej, jag har försökt förklara för han också så här någon gång ibland så här, typ att den här klassiska lutade överbollen. Ja, ja. Då sular han ju den enda grupp istället. Ja. Det är ren protest. Ja. Här har vi en av de största stjärnorna som varit i SKIF. Ja. Abiola Dauda. Mm. Fantastisk talang. Tröjan hade ni behövt kanske... Jag tänker man sy fast den här, spänner upp den lite. Ja. För den börjar tröttna, men det kanske är charmigt också. Ja, precis. Jag och Texas, vi försökte göra det igår, men vi gav upp efter... Klämmorna satt för återbaka, så vi gav upp det. Ja, men de, så här, man kan få man jävligt ont. Ja, jag vet, sist jag såg det och vi spelade mot varandra, då var du en jävla köttabit. Det var ju den här klassiska targeten. Ja. Men jag tycker att vad har hänt? Är det så här... Ja, min sambo säger att det är lite 40-årskris. Ja, men, det känns ju nästan så. Du ser otroligt fitt ut. Ja, men det har jag aldrig varit bättre tränare än vad jag är nu. Och du ser inte rulltårtan som de kör här nere? Nej, nej. Framförallt det med kosten och sen att jag löper mycket extra. Jag löper runt en mil 5 gånger i veckan minst. Ja, men tränar då? Ja, och tränar. Så det... Fan, du är ju galen. 42 bastan. Men det är bra, då kommer vi se dig länge till. Ja, det får vi se. Men i alla fall 10-årsjubileum, så krigar du här fortfarande. Ni har varit och träffat
Bergen. Han hatar ju dig, sa han ju innan. Ja, varje samling nu, han kommer komma då igen. Idag gör du mål, va, säger han. Ja, och då är det lugnt. Ja, jag är mål, men nu har jag inte gjort mål på ett tag. Så nu har han lite småsör. Så nu, gör jag inte mål idag så får jag nog en utskällning. Då missar man straff senast med. Det är inte alls bra. Så man är fan riktigt slaskigt. Min kära far, vissa matcher jag kollar, han blev utvisad efter 2-3 minuter. För han, först han gjorde var att sprang rätt över målvakten. Han skulle bli rädd för han. Så han var ju ingen... Han var inte rädd för någonting. Utan klassiska, han bara sätta sig i respekt. Sätta sig i respekt, det sagt. Du vill, han det har ju någonting också när man gör det. Alltså, så här, om du inte, det är inte jättebra att åka ut, nej, kanske. Men nej, om du får ett men han sa, det gör det bara så går han inte ut mer. Då har du ett friläge istället. Och så, det vet ju du som är gammal forward, men just det här med målvakterna. Man hatar ju dem, att de är så jävla fredade. Liksom, ja, att de är, för det finns ju, nu har de blivit snällare, men jag kommer ihåg... Vi hade ju Bengan i mål. Mm. Bengan, det var ju det största svinet. Ja. Att, han, ja, men, att han var fredad och kunde göra vad han ville. Kan han vara värre än Asper som vi hade? Ja, det var ju samma nivå. Liksom. Men jag kommer ihåg att han gick över folks fötter. Liksom, och så han vägde 110 kilo på en hörna. Ja. Skruvdomen bara rakt ner över foten. Och vet, Asper och så, kom ut så med knäna. Och... Ja, livsfarliga, vet du. Fan, målvakterna kan man... Det är synd att man behöver dem. De och domarna hade man kunnat göra sig av med. Ja, men då hade det blivit det. Det var bra för sport, det ju. Det har vi varje år på den Sölvesborgsfesten. Är det 50-50-lotterna, eller? Och, nej, utan de har de hade fest senast. Nu gissar vad man får i första pris. En dunk hembränt. Nej, men en lite brännvin. Man får välja vårt skåp för att göra ner en flaska. Här har vi omklädningsrummet. Du, jag såg den här förut. Jag har ju en bollpump hemma som är ungefär så lång, men den här är ju något annorlunda. Ja. Också lite krökt där. Det är vår kära Bergen som misshandlar den varje träning. Är det, får man... Ja. Och så, först ska vi kolla på de här målvaktshandskarna. De har ju också blivit lite så. Ja, det är väl för att jag vet, undrar på oss forwards när de boxar oss. Jag har ingen aning vad det är för funktion. Det ser ut som någon jävla Marvel-figur här. Ja, precis. På de här. Så ser man ut. Så det är så skorna var på vår tid när de Predator kom. Ja, just skulle bästa skruv. Skruva den som backhand. Ja. Betala 2000 spänn. Ja, precis. De här. De det är faktiskt inte, de står där, det är faktiskt inte mina, det är min sons. Bra. Och de gillar ju det här. Jag gillar sånt här. Ja, svart. Du vet, men, vilka jag spelar i slutet av sista året. Det måste du kopa så det står bästa jag med mig ett par sen till när du ska. Men det är de här jag spelar, tror jag, idag, tror jag. Du har ju en fantastisk karriär bakom dig, även om du fortfarande är aktiv. Du har kvalat till Champions League, det har vi inte ens nämnt här. Nej. Du har ju öst in mål i varenda division i Sverige, håller jag på att säga. Men det finns ju en grej som jag, ska inte säga att jag kommer ihåg det för, men som jag har fått till mig att det här måste du ju nämna. Väldigt så att du måste nämna tunneln. Ja, ofan. Ja. Nej, men det är väl det är som min kära som jag spelar med, Tobias Grahn. När det hände där, att han, du ska inte vara knäckt över det, Ekenberg, utan all publicitet är bra, så det är bara att njuta så. Ja, det är otroligt, för det är nog en tid när, hade det hänt idag, då hade det ju vevats, det hade ju varit det enda som folk hade pratat om. Och eftersom vi inte har några rättigheter till bilderna, så kommer vi, du och jag, vara tvungna att göra en rekonstruktion på den berömda tunneln. Okej. Det gör vi då, går vi och svidar om. Fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I've been swerving through the city in and out of lanes. Det är inga mil ifrån. Jag säger inte att det är likt. Jag säger heller inte att det är olikt. Oj, oj, oj. Vad lag jag var? Ser ju riktigt proffsig ut. Här kommer han, stjärnan Källqvist. Det var länge sedan. Ja, det var det. Välkommen. Tack så mycket. Tack så då. Får vi se om du har takterna kvar. Ja, det tror jag. Ja, du ser vältränad ut. Ja, men lite fit så fan. Ja. Nu tänker jag att vi går igen och du var ju på plats. Ja. Du vet hur det gick till. Ja. Du guidar mig. Ja. Och så så avslutar vi med att du blir tunnlad. Ja, vi kör på det då. Hyfsat in i matchen när det var fortfarande ställningshej, så det var jämnt då ju. Ja. Han slår inte iväg bollen utan han har fortfarande, så jag tänker jag ska fan vinna den nu. Och Källqvist är lite glad så han kan göra lite grejer med bollen. Stänga av den sidan som vi hade. Vi ville inte att de skulle spela ditåt. Ska han spela så ska han spela in i mitten och där ska vi vinna bollen, tänkte vi. Så jag kom i full fart, 190, och han har bollen. Tänkte oj, oj, oj. Men då samtidigt så gör han något som han inte vet vad han gör. Och du spelar bort bollen, du spelar iväg den direkt, för han är ju chock ju. Ja, just det. Så jag tror direkt när han har tunnlat så spelar han iväg för då springer jag tillbaka. Ja. För du, exakt, för du springer förbi. Ja, just det. För han stannar kvar på samma position. Jajamän. Vi kör. Jag tar loven, stänger av ytterbacken. Komma.
och ser att Kjellqvist håller på med bollen. Men tunnlar mig. Och då tar jag loven hem lite och känner, men jag kommer på att ja, jag måste ändå hylla han. För det är snyggt gjort. Rekonstruktionen gick bra. Ja, jag tror att vi fick till den på, gav den, gjorde den rättvisa framförallt. Ja. Ska vi se om du har lärt dig någonting? Vi börjar här från femmetan. Ekenberg, du har tre chanser på dig. Att trycka in den mellan mina ben. Vi väntar lite. Ja. Ungefär axelbrett. Ja. Sen har jag tre chanser. Ja. Och så precis som i höjdhopp så får man tre nya försök. Då flyttar vi bak till straffpunkt. Och så går vi. Och vi slutar väl borta. Jag vet inte. Vi har ju såna jävla... Det är Hällevik där någonstans kanske vi avslutar. Om vi är det är vår högerfötter som har gjort att vi har kunnat hålla på så högt. Exakt så. Underskattade högerfötter har vi båda två. Så jag tänker om du vill börja. Ja, kör vi. Helvete. Nu är det jobbigt. Oh! Den är godkänd. Då flyttar du bak till straffpunkten. Straffpunkten, ja. Nu blir det tufft. Sätter du den här straffen, då tror jag att jag checkar ut mentalt. Ja, då sätter jag rejäl press på den. Ja, det gör du. Fan! Fan, vad ont gjorde det också! Alltid loggan uppåt. Det är långt längre än man tror. Det är lika nära, det är bra försök. Ja, fast min var väl lite mer vårdad ändå, kände jag. Jag kände att den hade någonting. Lite mer känsla, min. Din var distinkt. Den sitter. Där sitter den. Ja, det gör den. Ja, den är bra. Den är bra. Snyggt! Ja, vad viktig den är. Den är klockren. Ja, den var vårdad. Det är tufft alltså. Det här är långt. Det är toss-up nu, det är 50-50. Inte ens det, ska jag säga. Fan, den är dålig! Ja, den var ingen bra. Jag gillar det här, du har det klassiska. Du trycker dit bollen. Ja. Det är liksom inget snack. Kom igen nu Pontus. Ja, det är jävligt litet. Hörlet där mellan benen på honom. Fruktansvärt dåligt. Den är bra. Nej. Nu är läget. Trycka in kniven i ryggen på honom nu. Sätter jag den här i över. Ja, då är det tufft. Ja, då... Jag gillar pressen i och för sig. Ja, men jag tror inte du kan hantera den faktiskt. Den är bra. Nej! Den var inne, kändes den som. Den var inne. Ja, faktiskt. Det var den. Någonting med lutningen här. Kan ha varit att du flyttade en fot. Det är någonting här. Det är en liten sån höjd. Nu kommer det avgöras. Ja. Nej, det här blir jobbigt. Är vi redo? Vi är redo. Kör vi. Den är klockan mitt i mitten. Ja, man kan inte göra det bättre faktiskt. Nu är det press. Lycka till nu. Kan man lägga på något sånt där djur nu? Man får det. Det är den där jävla, sketna jävla lilla höjden där som har... Ja, det är bra. Ja, det är bra. Stort grattis. Tack. Bra jobbat. Fy fan. Enkel. Det ser mycket enklare ut än vad det är, måste jag säga. Så vi ska vara nöjda båda två med vår prestation, tycker jag. Ja, nej men det får stå för dig som vann såklart. Här har vi två backar. Är det ni som ska göra det då? Ja, det är det. Det vet jag inte. Han är ju gammal hörverkare, så det är ju äkta, är det äkta så? Viktig match. Är det så nästan grishuvud från deras fans in på plan idag så när Figo gick till Real Madrid, eller? Så illa tror jag inte det. Ja, säg inte det. Det kanske kommer in flygande. Ja, vi har vår enda vänsterfotare, så han är livsviktig. Vad är du då? Vad spelar du för position?
Mittback. Vänster mittback, vänsterfota. Det är bra. Det kan inte bli bättre. Det är bra för sportchefen också att sälja vidare. Sen. Mycket bra. Bra värde han. Ja, ja, visst. Det är upp 200% direkt på vänsterfoten bara. Ja, det är ju grabben i vänsterfoten med min. Ja, det är livsviktigt. Det är så jävla. Här har vi chefen. Här har vi han ju. Hallå, är det bra? Jävla fin besök. Ja, det var länge sedan. 3-5-2. Ja. Det... För att Eken inte kan spela ensam forward, eller är det... Ja, kombination sa jag, men det är ju inte... Nej, det är det inte. Vi har kört rätt mycket 4-3-3. Ja. Men det blev vår ytterforward spela lite yttermittfältare. Ja, de vill ha boll på fötter. Exakt. Det är nya. Ja. Vi vill inte springa så bakåt. Så står vi där med Eken själv i boxen. Liksom. Kusin fighter. Han skulle Kusin spela i Hörvik. Oj, oj, oj. Det är riktigt viktigt nu då. Släktträff för honom. Ja, för fan. Är det så? Men vilken sida står de på? Så de andra på den sidan då och så... Nej, de är lite kluvna så de ställer sig ner i mitten. Tjena gubbar. Är det bra? Är vi nervösa? Nej. Berggren och Kassel, hur ser ni på det här? Berggren har fått sällskap av sin materialakompis Anders Kassel. Tillsammans med Texas sköter de allt som behöver fixas i klubben. Nu kommer ju deras ultras här nu, det gillar vi inte va? Nej, de kunde gota timmar. Ja, men fan, de var ju för fan, de är ju inte äldre än 10 år. Nej, men det är ju... Nu tar vi våra blackar, de är inte asgamla heller förstås. Nej, de är samma. Men de kör vi över. Ja. Vad har vi för resultat idag då? 4-0. 4-0? Ja. Hur många gör vår kära vän på topp? Jag gör han inte 3. Nej, jag har sagt 2 är okej. Nej, 3, annars river vi kontraktet. Mjällbyrötterna vet du, ja, det gillar vi inte. Det är inte bra, det är inte bra det. Nej. Nej. Men han försöker väl någonstans, det här är väl hans avlåtsbrev då att spela här och liksom försöka tvätta bort den stämpeln. Ja, man blir aldrig friskrig. Nej, inte helt va? Nej. Nej, ni hör det. Det tar sin tid. Om man bott i Mjällby en gång, då kan man inte räkna med att bli en Sölvesborgare på heltid. Nej, för guds skull. Nej. Det går inte. Nej. Inte ens om man gör 2 mål mot Hörviken så... Nej, det är 3 i alla fall. Vi har 4 extra bollar idag så det ska bli högt tempo. Ja, men det, ja just det. Och så om ni gör mål då? Ja, då drar vi in några bollar. Det är bra. Hur många blir det? Så till slut är det bara en boll. Bollkallarna. Ja, de vet. Ja. Vad är det för typ av match vi kommer få se då? Ja, det blir nog en hård. Det är det? Alltså, mycket närkamp. Ful. Ja, det kan. Vad tror vi om domarna? Mycket varningar. Mycket varningar. Ja, det gillar vi. Det gillar vi i och sig. Men du var rätt ful med som spelare. Nej, det beror på. Det ligger ju i betraktarens ögon, känner jag lite. Jag såg den mycket i TV. Du var rätt ful faktiskt. Jag har aldrig gjort någon eftersläng hela mitt liv. Det kommer ibland. Ja. Då har du varit slatt Mjällby många gånger. Ja, jag har för fan aldrig torskat mot dem. Nej, aldrig torskat mot dem. Det var ju en sån när man firade liksom redan i bussen ner. Kunde innan man öppna en ön? Jajamän. Det var klart. Bara ner och hämta 3 poäng. Ja. Då ska jag gå och ta tag i Ekeberg, peppa upp honom lite på matchen. Så ses vi om en stund, gubbar. Ja, bra. Det är fint att sportchefen också går i bräschen. Han har ju liksom ett par inoljade, nyrakade ben som skulle få Francesco Totti att bli generad. Ja, precis. Så vi hoppas att killarna tar efter. Ja, det verkar... Vill man ner på kontinenten så ska man ju som sportis här. Nu är du taggad. Ja, nu känns det bra. Ja, men du ser bra ut. Fötterna är kvicka. Så jag har sett det så här kvick. Förut hade du ju bromsolja i kläderna. Nu rör du dig så du flyter ju fram. Va? Det är som ett dåligt ågonsvin. Ja, för fan. Du är ju det bästa vinet vi har sett på länge. Så här, om man vore så fit när man är 42, då får man vara nöjd. Ja. Nej, men det känns bra. Det ska bli kul som fan. Nu är snart uppvärmning klar, men då är det bara roliga kvar. Vi ska gå ner och träffa Ulf Ekenberg, legende Sölvesborg, som vi har sett här innan. Även farsa till Marcus Ekenberg. Först allväg stod han ute vid Hörvikens fan. Står hela tiden offside-linjen åt det hållet som Marcus anfaller. Och varje gång Marcus går offside så står farsan ute vid sidlinjen och tydligen aldrig.
Är det pappa Ekenberg? Ja, det är det. Tjena, Pontus. Ulf. Trevligt. Din pojk berättade lite för oss innan. Ja. Att du var tuff på din tid. Vissa matcher jag kollade, han blev utvisad efter 2-3 minuter. För det första han gjorde var att sprang rätt över målvakten. Han skulle bli rädd. Ja, det vet jag inte. Det var väl rött kort. 10 matcher på en säsong kanske. Men står du alltid, vi fick berättat av Texas, att du alltid står liksom i någon form, inte offside-linjen, men att du följer... Ja, nästan. Så jag följer. Ja. Det är bara jag tycker de spelar för mycket försvarsfotboll. Ja. Skulle anfalla mer. På var tid, där var det 2 passningar där bort. Skulle bollen fram. Ja. Så det hände nog. Ja, du kommer ju stå här i offside-linjen då tills han slutar. Och ha koll på honom så han inte springer. Det gör jag säkert. Ja. Ja. Underbart. Dominant. Du har ju nästan ett drömmål. Ja, men det ska ju vara på mål. Det är för dåligt. Det hade du satt den. Ja, det hade varit löjligt. Ja, ja, det var fint. Men ni ser, jag tycker ni dominerar. Det är gött att få det 1-0-målet. Jag vet inte vad deras målvakt ville... Nej, han tjuvade på mig snett in, tror jag. Ja, eller det är jättetabbi. Så han puttade in den själv. Underbart. Tage Björk. Tage Björk. Jävla kung. Ja, ja. Nej, men det känns bra. Ta tag i det. Det är 2-0 så det är klart. Ja, pep-talket, vet du. Inte för mycket, inte för lite, alldeles lagom. Då är det också dags för lunch. Vi har ju inte fått i oss något käk överhuvudtaget, så när man är på en sån här arena så måste man ju givetvis testa korven. Och idag är den gratis, för det är Sparbanken som även är matchvärd som pröjsar korven till bygden här idag. Det finns även andra banker, ska tillägga sig, Sparbanken, men nu pröjsar ju inte de korven, så jag tycker de kan få lite en sån shootout. Ja, får man sno en korv eller? Ja, absolut. Ni är för jäkla. Så vill de att jag frågar, du vet, de är, några av dem är från Stockholm, du vet, då ska det vara som väggkorv och grejer. Det vill inte jag. Nej, det har man inte på, det har man, eller hur, det har man inte på sådana här sådana. Jag älskar det. Nej, vi ska ha ett val. Ja, tusen tack, vad är det den då? Det är något, någon form av gris. Ja, så kan vi säga det. Ja, svinbra. Tusen tack så mycket. Tack. Och killar, jag vägrar bita den här, den är så in i helvete varm. Som tomaten i toasten. En sån riktig glutta matkorv, det älskar jag. 20% köttat och smakar svingott. Nu ska Eken ut och skjuta frispark. Kolla, det där är ingen bra frisparksläge. Eken är sugen nu. Nu är han sugen. Det här är inget inlägg att vänta. Det finns inte en chans i helvetet att det här blir ett inlägg. Utan här, den här ska på mål. Det är ett jävla mål! Vilken jävla balja! Fan ut och kör! Vilket jävla mål Kån gör! Jag får kit oftare, men varför fan inte ett mål på 8 matcher på öken? Fick han gult kort. Bra avslut på den här matchen. 2-0 leker man. Nu är det godnatt för Hörviken. 2-0. Jävla mål han gjorde. Vågar vi säga att det är klart nu? Ja, nu. Jag känner att nu kan jag gå fram till det. Vilket jävla mål han gör. Ja, men böteskassa på det gula, va? Ja, ja, det måste vara böter. Ja, precis. Gubbar, vad händer? Vi sov i 4-0. Ett mål räcker inte heller. Det är för jävligt. Vad säger Berger? Nej. Det är för dåligt. Ja, ja, 3-0 kan vi inte vara helt nöjda med, va? Nej. Eken måste leverera bättre. Ja, jag tycker med det. Ett mål så här när det står och väger 2-0. Det är inte godkänt. Ja. Är han inte bättre skickar vi han till Mjölby. Ja, jag håller med. Fan, det är rättvist! Det är det. Ja. Hela året har räddat Berggren. Sex poäng på Hörvik. Sex på Hörvik. Kan inte bli bättre. Fan, det var ju plättlätt, gubbar. Fyff. Det där var ju för enkelt ju. Du är gult kort. Det är böter, eller? Ja, ja. Men det är det värt ju. Ha? Det var överlägsen. Alla ska vara med. Alla är med. Ja, jävla stort grattis, gubbar. Helvete. Hur enkelt som helst ju. Jävla gott, gubbar! Vilken vän!
Ja. Du vet att du inte har fått godkänt av dem. Ja. Du gjorde inte 2 mål. 4-0 och 2-1. Ja, precis. Nej, det är inte okej. Jag skickade inte Mjällby, sa han. Det var ju fantastiskt. Ja, det var lite bättre än jag trodde kanske, men det var ju det jag försökte. Ja, men den är sjuk att hänga den faktiskt. Ja. Och även lite speed här i slutet tycker jag när de skickar ner det i kanalen. Vad fan hände? Ja. En minut 88. In med dig nu. Ja, jag hänger med. Då tar vi rygg in med nu. Ändra grejer, va? Kör vi! Stärsälta! Volvo! SGIF! Stärsälta! Volvo! SGIF! Stärsälta! Volvo! SGIF! Volvo! Tre poäng, korv med bröd och ett drömmål av Ekenberg. Vad mer kan man begära av ett hatderby? Pappa Ulf höll koll på offsiden, coach Nilsson på taktiken och ju längre matchen led, desto färre bollar fanns tillgängliga. Och så Berggren och Kassel. Vad säger man? Vilka hjältar? Vilka kämpar? Vad vore SGIF utan er? Ni, om några, förtjänar lite rulltårta. Och tack Eken för att du bjöd på frisparkskonster av den högre skolan. Det är inte bara de inoljade benen som påminner om Francesco Totti. Dags att bli bonjävel. Nu drar jag till Årsunda. Hon jävlar! Han har bättre in! Nej! Ja, det trycker ändå. Ja. Man behöver inte ha någonting. Man drar i kallingarna på folk. Ja. Pontus, det är i Årsunda nu! Det är inte IFK Göteborg, eller? Årsund! Ja!